Hej och välkommen till programpunkten om Sörmlands första Wikimedian in Residence. Jag heter Larissa Borg och jag är antikvarie med fokus på digital utveckling på Sörmlands museum. Och idag får ni lära känna Sofie Jansson som är just den här omnämnda Wikimedian in Residence i ett gemensamt projekt av Sörmlands museum och biblioteksutveckling i Sörmland som båda är en del av Region Sörmland. Men innan vi utforskar närmare det här konceptet om en Wikimedian Residence, ett koncept som säkert är nytt för väldigt många, tänkte jag att dyka lite ner i kontexten av varför kulturorganisationer ska jobba med en plattform som Wikipedia. Så låt oss börja i vår allas vardag. För att var hamnar du när du har glömt den där skådespelarens namn som var med i filmen som du nyss tittade på? Eller när du letar efter information om när 30-åriga kriget tog slut igen. Många som vid dessa tillfällen använder sig av internet och sökmotorer hamnar på en och samma sida. Och det är just Wikipedia. För kulturorganisationer blir det en allt viktigare kanal att nå ut med sina resurser och sin kunskap. Och Wikipedia är ju ett digitalt uppslagsverk vars grundprincip är att alla ska kunna redigera det. Och visionen är att alla ska ha fri tillgång till mänsklighetens samlade kunskap. Encyklopedin grundades år 2001 i USA och den har snabbt spridit sig över hela världen och finns idag på 314 språk. Men vem skriver och rättar och uppdaterar egentligen alla dessa artiklar? Det är en gemenskap av volontärer i hela världen som gemensamt bestämmer över vilka regler som gäller för artiklarnas kvalitet, vilka ämnen och personer som är relevanta i en encyklopedisk kontext och som skyddar artiklarna mot till exempel vandalism. Varje sekund bearbetas Wikipedia 1,9 gånger och det finns ungefär 131 000 aktiva användare, varav ungefär genomsnittligt 700 användare redigerar svenskspråkiga Wikipedia varje månad. Men hur passar kulturorganisationer som museer, arkiv och bibliotek in i den här bilden av en global online-gemenskap som jobbar på ett gemensamt, delvis ofullkomligt projekt utan slut, en världsomfattande samling av öppen kunskap? Wikipedia är bland de mest besökta webbplatserna i världen med flera miljarder visningar per år. I en värld som är baserad på kunskap har kulturinstitutionerna ett stort ansvar att sprida sin kunskap öppet på nätet. För att det är där besökarna oftast befinner sig när de söker efter information. Och vi behöver ha ett intresse av att historien som vi bevarar och förmedlar med hjälp av våra samlingar representeras adekvat och tillräckligt korrekt i populära och räckviddstarka kanaler. Men det är ändå inte bara räckvidden som kan göra arbetet med Wikipedia givande och berikande för kulturorganisationer. Framför allt kontakten och utbytet med volontärerna som har ett stort intresse av trovärdiga källor och kunskapsresurser kan lyftas i detta sammanhang. Att utveckla artiklar gemensamt med volontärerna om ämnen som institutionerna själva har en stor kunskapsskatt kring ger nya perspektiv och säkerställer en facklig kommunikation som är anpassad för målgruppen. Och ett konkret exempel på hur vi på Sörmlands museum har jobbat inom det här projektet är den här fantastiska målningen av Thyra Klein som heter Etaples Frankrike 1896. Thyra Klein har haft encyklopediska artiklar på Wikipedia på många språk. Men den har faktiskt aldrig haft en bild för att kunna illustrera hennes verk. Och i projektet har vi kunnat digitisera, ladda upp bilden på Wikimedia Commons som är databasen bakom Wikipedia. Och nu kan den här artikeln om konstnärinnan faktiskt också bebildas med hennes verk. Och när folk nu söker efter Thyra Klein för att de har plockat upp namnet någonstans, då hittar de inte bara information om konstnären men också kan titta direkt på hennes verk. Jag är väldigt glad idag att jag behöver inte bara förklara det här konceptet och projektet ensamt, utan att jag får hjälp av tre kollegor i det här. Och det är med mig idag, nu får ni också se dem, Sofie Jansson som är vår Wikimedian in Residence, Axel Pettersson, projektledaren Glam och Outreach på Wikimedia Sverige och Victoria Lagerqvist, biblioteksutvecklare på biblioteksutveckling i Sörmland. Hej! Hej, hej. Hej, hej. Hej.
Så jag tänkte för att börja kicka igång den här programpunkten tänkte jag fråga er, varför tycker ni ska kulturorganisationer samarbeta med Wikipedia-gemenskapen? Och jag tänkte, Sofie, du är ju i mitten och fokuset av den här programpunkten. Vill du börja? Ja, alltså jag tänker att det är en win-win-situation. Att kulturorganisationer kan nå ut till fler med sin kunskap och sitt material samtidigt som luckor fylls i på Wikimedia-plattformarna. Och spridningen blir större och kvaliteten i de fria kunskapskällorna blir bättre, helt enkelt. Och också, jag tror också att det finns, som du var inne på, att det finns ett mervärde i det här med att både Wikimedia-gemenskapen och organisationer lär känna varandra bättre. Tack. Axel, vad tycker du? Jo, men jag tycker att av två olika skäl. Dels vet jag att många inom kulturarvssektorn redan är aktiva och bidrar med kunskap och material. Men genom att öppna upp och faktiskt säga att man gör det så blir det tydligare. Och dessutom så har Wikipedia blivit så pass bra som det har blivit med lite hemlig inblandning från kulturarvssektorn. Så att om kulturarvssektorn tar steget fullt ut och öppnar upp för att de bidrar så kommer det bli ännu bättre Wikipedia än vad det redan är. Tack så mycket. Victoria? Ja, jag kommer ju från biblioteksvärlden och bibliotek är ju nav för kunskap och vi har varit ju också med källkritik och källtillit och med människors medskapande. Och för mig är det väl att både Wikipedia och bibliotek handlar ju om den här fria kunskapen och samskapandet. Så att då tycker jag att det känns väldigt relevant för oss att samarbeta med Wiki-gemenskapen. Sen är det ju så att många bibliotek är ju dessutom publika rum där vi vill skapa möten och vi vill ju att många ska kunna ta del av kunskap och arbeta för att människor ska kunna vara delaktiga i samhället. Och i det ingår ju också det som händer på internet och på Wikipedia. Och en sista grej som jag också tänker är viktigt är ju det här att som kulturinstitution så har vi också kraft och resurser att hjälpa till. Och det kan ju handla om att också hjälpa till så att fler perspektiv kommer fram på Wikipedia. Både till innehåll och till vilka som bidrar med innehållet. Och där knyter det ju också an till att vi faktiskt har demokratiutvecklande uppdrag. Både som bibliotek och museum eller andra kulturinstitutioner. Ja, tack så mycket. Och biblioteksutveckling i Sörmland och Sörmlands museum har redan innan det här projektet jobbat tillsammans med Wikimedia Sverige. Och för att ge en introduktion i det här samarbetet kommer nu Victoria berätta mer om projektet HBTQI som vi har jobbat tillsammans på. Och jag tänkte också att be er i publiken, om ni har frågor, ställ dem gärna redan nu under presentationen och vi plockar in dem så snart vi kan. Victoria? Ja, tack Larissa. Jag ska ju nu då berätta lite kort om ett gemensamt projekt som varit en del i att Sörmlands museum och biblioteksutveckling Sörmland idag har en Wikimedian in Residence. Och projektet är ju också ett exempel då på faktiskt ett konkret samarbete mellan oss, Wikimedia Sverige och Wiki-gemenskapen. Det är alltså projekt HBTQI på Wikipedia. Med projekt HBTQI så försöker vi lyfta de glapp som finns på Wikipedia när det gäller HBTQI-relaterat innehåll. Och det finns ganska mycket sådana glapp. Det skulle till exempel behövas bättre fakta om regnbågsflaggans historik, bättre källor när det gäller ämnen som bisexualitet och heteronormativitet. Och också mer om en rad betydelsefulla personer från både förr och nu. Det här projektet är ett sätt att försöka göra något åt dessa skevheter och se till att fler perspektiv får plats så att vi får en bättre kunskap om företeelser, människor och vår historia. I projektet hittills så har vi skapat eller utökat nästan 60 artiklar och ganska många av dem är helt nya artiklar. HBTQ-rättigheter i Europa är nu något det går att läsa om i en egen artikel på Wikipedia och det har även blivit många artiklar om personer. Det kan vara konstnärer, författare, musiker, filmare som det tidigare inte funnits något om eller väldigt lite om. Det här projektet är alltså ett gemensamt initiativ som vi på biblioteksutveckling tagit tillsammans med Sörmlands museum och Wikimedia Sverige. Och det känns ju också bra att vi har gjort det som just ett samarbete oss tre emellan. Eftersom vi har olika ingångar men vi alla möts ju i att vi ser vikten av att bättre representation och fler perspektiv ger bättre kunskap och det gör Wikipedia bättre.
Som mål med projektet så är det alltså att vi helt enkelt vill förbättra Wikipedia utifrån ett HBTQI-perspektiv. Och vi vill engagera fler att redigera. Och genom vårt projekt kan vi och andra också samlas kring just det här ämnet. Och på så sätt gör vi mer skillnad och kan även ta stöd av varandra kring frågor eller svårigheter som kan uppstå längs vägen. Styrkan i projektet är att vi gör tillsammans och att det finns plats för andra bibliotek och museum, föreningar och verksamheter att engagera sig utifrån sina förutsättningar. För det är genom samarbete och användande av olika arenor som vi kan nå fler. Samarbete blir ett verktyg för att kunna möta människor på ett sätt som gör att det känns roligt och viktigt för just dem att bidra. För det fina är ju också att alla som vill kan engagera sig i projekt HBTQI på Wikipedia. Precis som det är på Wikipedia i stort. Och vi vill hjälpa till att minska trösklarna för att göra det. Vi arrangerar till exempel löpande olika wiki-träffar och skrivstugor på tema HBTQI. Jag ser det också som att vi vill vara en motor för att göra Wikipedia till en trygg plats att vara med på. Det är läskigt att vara ny och det är läskigt att komma igång. Och inte minst om man tänker att det kanske är en ganska homogen grupp som dominerar att skapa innehållet. Då kan det vara extra viktigt att känna att det finns en gemenskap i gemenskapen. Sen går det också att bidra på fler än ett sätt. Du kan bidra med källor. Ge förslag på innehåll som saknas. Du kan skriva artiklar. Lägga till bilder. Eller vara med och resonera om de glapp som finns och hur vi kommer åt dessa. För queering Wikipedia är att göra internet lite bättre. Och för det så behöver vi vara många. Det var lite om projekt HBTQI. Vi har också en projektsida för projekt HBTQI på Wikipedia. Så den kan man kika in i. Det kommer finnas en länk i chatten till det. Och nu ska vi förflytta oss till Nordiska museet och höra Aron Ambrosiani berätta om deras arbete med Wikipedia i ett kort filmklipp som kommer alldeles strax här. Hej! Jag heter Aron Ambrosiani och arbetar som digital producent på Nordiska museet, Sveriges största kulturhistoriska museum. Nordiska museet samlar in, bevarar och visar föremål, fotografier, arkivmaterial och berättelser om hur människor i Norden bott, ätit, klätt sig och firat sina traditioner från 1500-talet ända fram till idag. Sedan drygt 10 år tillbaka har museet samarbetat med Wikimedia-rörelsen för att göra vårt kunskapsinnehåll tillgängligt för Wikipedia och dess systerprojekt. Liksom många andra museer och arkiv har Nordiska museet laddat upp fotografier och metadata ur samlingarna till Wikimedia Commons. I nuläget finns ungefär 14 000 fotografier tillgängliga där och ungefär 1200 bilder används i sammanlagt 2600 Wikipedia-artiklar. Knappt 1000 av dem är på svenskspråkiga Wikipedia. Eftersom Wikipedias sidvisningsstatistik är publikt tillgänglig vet vi att de Wikipedia-artiklar som innehåller en bild från Nordiska museet sammanlagt visas fler än 25 miljoner gånger varje år. Den mest visade bilden är den här, som föreställer 10 sorters skor tillverkade från 1700-talet fram till 1960-talet. Den är tagen av Birgit Brånvall och visades mer än 1 miljon gånger på Wikipedia bara under år 2021. Förutom att tillgängliggöra bilder har vi på Nordiska museet ett särskilt skolsamarbete som jag skulle vilja berätta lite mer om. Det heter Att skriva kulturhistoria på Wikipedia och har genomförts sedan 2016. Varje år skriver ett antal gymnasieelever, i år är de 35 stycken, sina gymnasiearbeten i samarbete med Nordiska museet och Wikimedia Sverige. Och det här läsåret deltar även Centrum för näringslivshistoria. Eleverna väljer ämnen som uppfyller 3 kriterier. 1. Det ska gå att hitta relevant forskningslitteratur om ämnet att utgå ifrån, allra helst i Nordiska museets kulturhistoriskt inriktade forskningsbibliotek. 2. De relevanta artiklarna på svenskspråkiga Wikipedia ska vara dåliga, alldeles för korta eller helt obefintliga. Detta brukar tyvärr inte vara ett problem eftersom uppslagsverket av tradition inte lockat så många skribenter intresserade av mer kulturhistoriska ämnen. Det var just i tanken att försöka väga upp det här underskottet som projektet uppstod. Och 3. Det ska förstås vara ett ämne som eleverna själva är intresserade av och vill skriva om.
Eftersom gymnasiearbetet löper under större delen av tredje året på gymnasiet hinner eleverna besöka Nordiska museet ett flertal gånger. De blir introducerade till bibliotek och arkiv och får titta på arkivmaterial. De får ordentliga genomgångar av hur det går till att skriva på Wikipedia och de får hjälp att välja passande ämnen att skriva om. Hittills har fler än 100 gymnasieelever från 6 olika skolor deltagit i samarbetet och de har tillsammans skapat ett 70-tal helt nya Wikipedia-artiklar och förbättrat och utökat ungefär lika många. Om du är nyfiken på upplägget eller intresserad av att delta under ett kommande läsår, hör av dig. Mer information finns på Wikipedia om du följer länken här bredvid. Då tackar vi Aron Ambrosiani från Nordiska museet att han har givit oss lite perspektiv om hur andra kulturorganisationer jobbar med Wikipedia och Wikimedia-gemenskapen. Och vi kommer att träffa ett museum till som berättar om sina erfarenheter. Men nu är det dags faktiskt att lära känna Sörmlands första Wikimedian Residence. Hej Sofie, berätta mer om ditt arbete hos oss. Ja, hej. Det är jag då som är Wikimedian in Residence. Och vad är då en Wikimedian? Jo, en Wikimedian eller för den delen Wikipedian, det är vad den person kallas som under en längre period eller med ett stort engagemang har varit aktiv på antingen Wikipedia eller på andra Wikimedia-plattformar. Och det kan röra sig om till exempel Wikidata eller Wikimedia Commons. Och när det handlar om mig så då började jag redigera på Wikipedia för första gången för mer än 15 år sedan. Men i början så var det mindre redigeringar som mest hade med språkvård att göra. När jag skapade min första artikel 2007, då stötte jag på patrull. Den raderades. Och när jag försökte få svar på varför så hittade jag inte någon att prata med eller någon som kunde hjälpa mig att svara på det här och göra så att jag kunde komma vidare. Och det gjorde att jag tappade intresse av att bidra till Wikipedia och slutade helt att redigera. Fram tills att jag av en ren slump 2013 var på ett event där jag fick reda på att Wikipedia-gemenskapen hade blivit bättre när det kommer till det här med bemötande. Och sedan dess så har jag varit fast. Jag har framförallt själv fokuserat på underrepresenterade grupper och att hjälpa andra. Till exempel i form av att arrangera skrivstugor, föreläsningar och läger. Och i och med den här bakgrunden som jag har när det gäller Wikipedia och Wikimedia-projekten så, och jag såg den här utlysningen till den här tjänsten, så känns det som klippt och skuret för mig. Det var bara yes, nu kan jag hjälpa till ännu mer. Och syftet då med det här projektet Wikimedian in Residence i Sörmland, det är att fördjupa hur Biblioteksutveckling Sörmland och Sörmlands museum kan arbeta med och bidra till fria kunskapskällor som då till exempel Wikipedia. Och det handlar både om verksamheternas strategiska arbete med att tillgängliggöra och bygga kunskap. Det handlar även om att skapa möjligheter för människors medskapande. Och med det här projektet så vill vi öka kännedomen hos relevanta yrkesverksamma i framförallt Sörmland, men också det är bara win-win om det sprider sig över ännu större arealer. Om hur då fria kunskapskällor som Wikipedia kan vara en plattform för just kunskapsspridning. Vi vill också göra fler aktörer och människor som då framförallt bor eller verkar i Sörmland nyfikna på att redigera på Wikipedia. Vi vill förbättra representationen i Wikipedia och på Wikimedia Commons när det gäller just perspektiven HBTQI och nationella minoriteter. Vi vill också synliggöra Sörmland bättre i fria kunskapskällor. Vi vill utforska hur museum och bibliotek i Sörmland kan arbeta tillsammans med att bygga kunskap i och genom fria kunskapskällor. Och vi har en projektsida på Wikipedia för det här projektet. Och den tänkte jag att vi till och med ska ta en titt på här. Och på den här projektsidan så presenterar vi projektet. Vi postar även om saker som planeras som vi ska genomföra. Som till exempel skrivstugor som alla är välkomna på oavsett var någonstans man bor. Eller vad man har för roll. Och vi kommer även att hålla i 4 stycken veckans tävlingar på Wikipedia. Och den första, den är redan i nästa vecka och den kommer att fokusera på nationella minoriteter och minoritetsspråk.
Och längre fram blir det fokus på hbtqi, folkdräkter och sörmländska författare. Och under alla de här veckorna så kommer vi att ordna skrivstugor som specialfokuserar på de olika temana. Och jag kommer också att utbilda 6 Wikipedia-ambassadörer. Och tanken är det att jag kan överföra min kunskap till de här personerna och de ska sedan delvis kunna ta över stafettpinnen utifrån sina önskemål och intressen efter att det här residentskapet är slut. Och jag kommer att finnas på plats till och med maj ut. På projektsidan så får man gärna skriva upp sig om man vill vara med och bidra och det får vem som helst göra. Det finns en önskelista över artiklar att skapa eller förbättra och man får jättegärna komma med förslag och idéer. Och på den här projektsidan så lägger vi också ut vad vi har gjort under projektets gång. Och den sidan är tänkt att den ska bara fyllas på och bli längre och längre. Och där så kan vi avsluta sliden. Det är ju så idag att nästan alla använder sig av Wikipedia på något sätt. En del gör det i sin yrkesroll, men framför allt som privatpersoner. Däremot så är vi inte särskilt många som redigerar och sköter om uppslagsverket. Detta är något som gör att Wikipedia inte är lika bra som det skulle kunna vara. Med fler personer som bidrar till fri kunskap så kan vi få fler artiklar. Vi kan få bättre kvalitet, bättre källbeläggning. Ja, helt enkelt bättre kunskapsspridning. Och vilka passar då inte bättre för att engagera sig i det här än kulturinstitutioner som till exempel museum och bibliotek? Och passa jättegärna på att ställa frågor i chatten. Så att vi får ett litet batteri att utgå ifrån. Men vi kommer att ha öppet för att samla ihop lite diskussioner i slutet av den här presentationen också. Med det så tänkte jag lämna över nu för ytterligare ett litet filmklipp. Den här gången så är det Gustav Lundin som har skapat klippet. Och det handlar om Zäta Brunnsmuseet. Så tack för mig för den här gången. Hur kan ett ideellt arbetslivsmuseum utan egna anställda bidra till att förbättra världens största uppslagsverk? Och på vilka sätt kan museer använda sig av allmänhetens bidrag för att bevara och berätta om kulturarvet? Dessa två frågor hoppas jag kunna gå igenom i detta korta föredrag. Jag heter Gustav Lundin och arbetar för Brunnsmuseet Sätra Brunn. Idag kommer jag berätta om Brunnsmuseets arbete för att sprida kulturarvet på Wikipedia. Kort om mig. Jag bor i Gävle och jag har arbetat med Brunnsmuseet sedan 2013. Jag är även medlem i Wikimedia Sverige sedan 2015. Och det innebär att jag under närmare 10 års tid har arbetat med både fri kunskap och kulturarv och undrat över hur dessa två kan förenas. Om du gillar denna presentation så kommer den finnas att se i efterhand via Brunnsmuseets YouTube-kanal och den får återanvändas under Creative Commons-licens. Vår story om Wikipedia. Förutsättningar. Brunnsmuseet är ett museum över kurorten Sätra Brunn i Västmanlands län. Vi är ett ideellt arbetslivsmuseum helt utan egna anställda. Det innebär att vi behöver arbeta smart och resurseffektivt. Det är också en stark drivkraft för oss att kunna vara generösa med vårt material så att vi på så sätt bjuder in fler att vara med och bidra. Glamprojektet. Vårt glamprojekt påbörjades 2016 under benämningen Open Sources Sätra Brunn. Detta namn är en anspelning på att öppna upp de historiska källorna som både kan betyda Sätra Brunns källor med mineralrikt vatten men även bevarat material i bild och skrift, det vi kallar källmaterial. En central del i vårt glamprojekt
är att kontinuerligt uppdatera och levandehålla vår yta på Wikipedia, det vi kallar Glamportal. På denna sida kan du som intresserad allmänhet se vad vi gör och vad man kan bidra med. Några aktiviteter som vi har gjort är att arrangera fotovandringar på Brunnsområdet, som här på bilden, samt även uppmuntrat att bidra till fototävlingen Wiki Loves Monuments. Utöver aktiviteter så uppmuntrar vi även spontana redigeringar. Ett sådant exempel som jag gärna berättar är efter att jag hade lagt upp en förteckning över Sätra Brunns intendenter från 1701 till 1992 i Wikipedia-artikeln om Sätra Brunn. Dagen efter hade en användare nere i Skåne, Annika 64, obekant för både mig och museet, gått igenom denna förteckning och skapat inte mindre än 9 nya biografiska artiklar. Tack vare denna volontärs bidrag så finns nu artiklar över samtliga brunnens intendenter under 1800- och 1900-talen. Erfarenheter. Det är viktigt att framhålla att vårt projekt är långt ifrån slutfört och det kommer aldrig bli klart. Wikipedia är ett evighetslångt påbyggnadsprojekt där varje användares bidrag bygger på andras befintliga bidrag. Det är även så vi tänker om vårt glamprojekt och som vårt uppdrag som museum. Vår uppgift är att arbeta möjliggörande och synliggörande. Vi vill erbjuda uppslag till volontärer att utforska sitt eget intresse, exempelvis som Annika 64 gjorde med intendentförteckningen. Vi kan synliggöra sådant som saknas och uppmuntra till bidrag för att fylla igen luckorna. Våra erfarenheter visar att det lönar sig att vara generös för att bygga en gemenskap. Med generositet så menar vi att man använder sig av fria licenser som andra kan återanvända materialet. Och på så sätt får vi även tillbaka bidrag från allmänheten som vi kan omsätta och använda i vår museiverksamhet. Inbjudan. Avslutningsvis vill jag gärna bjuda in dig som lyssnar till vårt kommande evenemang där vi bland annat planerar en Wikipedia-skrivstuga och fotovandring. I samband med kulturarvsdagen 9-11 september 2022 kommer vi att arrangera ett brunnshack, ett hackathon där vi tillsammans utforskar nya vägar för att demokratisera kulturarvet Sätra Brunn. Du kan läsa mer om Brunnshack 2022 via Brunnsmuseets sociala medier och vårt månatliga nyhetsbrev. Därmed vill jag tacka för att du har lyssnat och för att jag fick prata inför er. Kontakta mig gärna via e-post eller min Wikipedia-användare om du vill ha fortsatt dialog med mig. Ha nu ett fortsatt trevligt konvent. Och tack så mycket Gustav Lundin som har skickat in den här jätteinspirerande filmen. Och jag tycker det är verkligen väldigt givande och inspirerande för oss som kulturorganisation att lära sig om hur volontärsdrivna institutioner jobbar med den här gemenskapen. Men då hoppar vi ju in mitt i panelsamtalet och det har ju kommit in en fråga om vilka som är de utbildade Wikipedia-ambassadörerna. Och är det personal på bibliotek och museum? Och jag tycker Sofie, du är ju bäst lämpad att svara på den här frågan. Vi hör inte dig så jag tror du är mutad. Hallå, nu. Ja. Ja, tack. Det är bibliotekspersonal som kommer utgöra de här Wikipedia-ambassadörerna. Och där så har vi har både en skolbibliotekarie, vi har en sjukhusbibliotekarie, vi har en bibliotekarie som jobbar på
folkbibliotek, alla de tre i Region Sörmland. Men sen så har vi faktiskt också en ifrån Herrljunga, en ifrån Uddevalla och en ifrån Säffle som ska joina vår grupp här också för att sprida lite mer kunskap om vad man kan göra på Wikipedia i biblioteksvärlden. Men det är ju inte så att jag inte kommer att jobba alls med museipersonalen heller, utan jag kommer att ha en del fortbildning även för på Sörmlands museum. Och det ser vi mycket fram emot, det vet jag. Men jag tänker vi kan ju prata lite om samarbetet och hur det faktiskt går till att samarbeta som kulturorganisation med gemenskapen. Och vilka faktorer tycker ni är särskilt relevanta för att samarbetet mellan en global gemenskap som just Wikipedia-volontärerna och kulturarvsorganisationer blir framgångsrikt? Axel, vad tycker du? Som jag ser det så är det att bidra med det man är bra på. Många gånger när jag har varit runt på museer och hållit kurs så har kommunikationsavdelningen kommit och tänkt att nu ska de skriva artikeln om museet och hur fint och förträffligt det är. Men det kan många andra göra. Jag vill hellre att kulturarvssektorn ska bidra med den expertis och den ämneskunskap som finns där. Så att hellre skriva om det som ni är bäst på, det som ert museum handlar om, och bidra med källmaterial från era arkiv och era samlingar, och bidra med bildmaterial från forna tider och sånt som inte går att ta bilder på idag, men som ni har och som ni har digitaliserat. Så att där tycker jag att värdet finns. Och det kan jag ju hålla med om. Victoria, ni har ju jobbat sedan några år med Wikimedia-rörelsen. Vad tycker du, vad har påverkat framgången av det här projektet? Jag tror att det är att också att vi har varit uthålliga. Att vi har liksom fått sett det som en långsiktig investering i någonting som är närvarande i väldigt många människors liv. Och att vi också har varit liksom flera olika samarbetsparter. Precis som Axel var inne på så är man ju, man kan ju också olika saker i samarbetet. Och när jag började med det här så var jag ganska okunnig kring liksom vad det fanns för möjligheter med de olika, med Wikipedia och de andra plattformarna. Och det känns som det finns väldigt mycket att upptäcka. Och det gör man ju bäst när man gör det tillsammans med andra som kommer från andra håll och som liksom drivs av andra saker. Så att jag tror att det är det där att liksom, alltså vilja mötas och våga fråga mycket. Så. Sofie, du som är ju en del av gemenskapen, vad tycker du? Hur tycker gemenskapen att bemötandet av kulturorganisationer ska presenteras? Jag tror att de flesta tycker att det är jätteroligt och jättebra att kulturorganisationer engagerar sig och sånt också. Men jag vet också att ibland finns en liten så här rädsla för att en del, för att det ska liksom bli dålig kommunikation, för att man kanske har så olika idéer om vad det är man ska göra. Alltså lite som Axel var inne på, att det kanske inte är att skriva artiklar om den egna organisationen som är det som behövs på Wikipedia. Och att man kanske behöver en liten period för att bara lära känna varandra också och bygga förtroende emellan varandra. Att det är, och att man inte måste ha bråttom. Man kan absolut göra punktinsatser som att ladda upp ett tusental bilder på till Wikimedia Commons och sånt. Men jag tror att man kan få ut ännu mer av att samarbeta om man just ser det ur ett litet längre perspektiv och att man kan hitta kommunikationsmöjligheter och punkter som gör att man kan, att man liksom kan jobba med ett längre samarbete. Och att man kan hitta mer grejer som man kan få ut av det i sådana fall. Men man behöver lära känna varandra, tror jag, för att det ska bli så bra som möjligt. Ja, men jag tycker det låter ju också som om vi behöver en utveckling i kultursektorn. Alltså i att samarbeta med externa gemenskapen. Och
Jag är lite nyfiken vad ni tycker, vilken utveckling som krävs i kultursektorn, både inom personal men också på ledningsnivån för att förbättra hur våra resurser förmedlas digitalt. Victoria, vad tycker du? Ja, jag tänker en del på det här med alltså det här att möta människor där de befinner sig. Och just det där att inte bli fast i sina egna plattformar, utan att faktiskt också våga vara liksom närvarande och se till att använda de plattformar som finns för fler. Det tänker jag är någonting som är en utveckling som pågår, men jag tror att det behöver bli liksom ännu mer av den varan, att vi liksom inte håller oss kvar liksom i våra egna rum och sfärer, utan att vi faktiskt använder befintliga plattformar för att sprida kunskap till exempel. Ja, under coronapandemin har vi ju inom det här projektet framför allt jobbat med till exempel digitalt bemötande av den här gemenskapen. Och Sofie kan, alltså, jobbar ju just nu också på distans, och det är ju fantastiskt att det är möjligt på grund av den digitala utvecklingen som hela sektorn har också gått igenom under den här pandemin. Vad tycker du, Victoria, är det också någonting som vi måste utveckla mer i sektorn, att bli vana med ett digitalt samordning av kunskap och av organisationer? Ja, det tror jag. Jag håller absolut med i det du liksom beskriver, att vi har ju också sett här under pandemin hur mycket har hänt och hur mycket liksom det har, ja men, att vi har behövt göra annorlunda och göra liksom mycket snabbare och så. Och det gör ju också att man ser många fler möjligheter kring de här, det här digitala. Och där är det ju väldigt, som Sofie var inne på också, det här med att vi har ju det här projektet inte heller kopplat till att det bara är Sörmland. För vi ser ju värdet i att engagera liksom också andra delar. Liksom. Att vi kan, alltså det spelar ingen roll att man sitter på ett bibliotek i Nyköping eller liksom i Kiruna, utan vi har liksom samma mål på något sätt. Så det tror jag att vi behöver bli bättre på. Och att den här typen av projekt är ju ett sätt att faktiskt utforska och utforma sådana samarbeten. Absolut. Axel, du är på Wikimedia Sverige som jobbar väldigt mycket med till exempel digital förmedling, men också digital kunskap och en sorts digital mogenhet av sektorn. Vad tycker du när du tittar tillbaka typ de senaste 10 åren? Har kultursektorn förändrat sig och vad krävs till? Det har skett jättestora förändringar. Jag menar, Wikipedia är 20 år gammalt, så att 10 år sedan var liksom halva Wikipedias livstid. Och Wikipedia har ju gått från i skolan absolut inte använda Wikipedia till okej, ni gör ju ändå det, ni gör ju inte som jag säger, utan ni använder ju Wikipedia, men tänk på det här med källkritik, till att det här som Aron pratade om nu med kulturhistoria som gymnasiearbete, där de måste skriva på Wikipedia för att annars får de inte godkänt på kursen. Så att Wikipedia har ju tagit ett väldigt stort steg där, och kulturarvssektorn har ju också tagit ett väldigt stort steg. När jag höll kurser i början så pratades det om att experterna på kuratorer och intendenter på museerna skulle skriva på Wikipedia också, men jag tror att alla som jobbar i kulturarvssektorn vet att det finns ingen också tid, utan tiden är redan full, så att det behövs istället för att bidra med bilder på andra ställen, så ska ni ladda upp bilderna till Wikimedia Commons. Istället för att skriva en text till hemsidan eller till en blogg, så ska ni skriva i Wikipedia-artikeln för att det får ett större genomslag. Det är fler som, jag menar, som Aron säger, miljontals visningar jämfört med egna hemsidorna och egna bilddatabaserna. Så att kulturarvssektorn har ju lärt sig att titta på visningsstatistiken och se att, jag menar, inför årsdagen av ett slag eller någon födelsedag så läser jättemånga på Wikipedia om den personen och tittar på de bilderna. Så att gör man de här insatserna inför när det händer någonting eller inför att man öppnar en ny utställning, så bidrar man till att höja kunskapsläget på ett jättebra sätt. Så att stora steg är tagna, men det finns mycket kvar att göra också. Ja, men vid det här tillfället också grattis till Wikipedia till 20-års födelsedagen. Sofie, du har nu jobbat några månader hos oss. Du har börjat i december. Finns det kanske någon skillnad mellan det vad du har förväntat dig, eller hur är det att jobba i kultursektorn med den här uppgiften?
Det är roligt. Alltså jag visste ju inte jättemycket vad det var jag skulle få göra innan tjänsten påbörjades. Annat än att jag skulle få hålla på med sådana saker som jag brinner väldigt mycket för och har ett stort engagemang i. Men det har varit jättespännande, och en sak som jag har fått med mig är ju att jag har ju fått lära känna er som organisation på ett helt annat sätt, och har liksom fått också en inblick i hur både liksom biblioteksutveckling och Sörmlands museum jobbar och vad som finns. Och då blir det också mycket, mycket lättare för mig att se möjligheter och nya möjligheter än om jag hade haft ett helt utifrån perspektiv på det hela. Ja, jag kan ju också berätta från vår vardag som kollegor att jag tycker att det är jätteintressant faktiskt att ha gemenskapen mätt i frågorna som rör vår verksamhet. Alltså, jag tycker det är väldigt intressant vilka frågor du lyfter. För att inom kulturarvssektorn blir man ju också lite blind helt enkelt. För att man jobbar som man jobbar, och man blir van med strukturerna och alltså rutinerna. Och att få in någon utifrån som tittar på saker och ting ett helt nytt perspektiv. Det kan ju vara väldigt givande och inspirerande att faktiskt tänka om och utveckla saker och ting vidare. Nu närmar vi oss slutet av den här presentationen och den här programpunkten. Och jag vill ju absolut lyfta att ni får gärna kontakta oss efter den här programpunkten. Både på Biblioteksutveckling Sörmland, Sörmlands museum eller såklart på Wikimedia Sverige. Och det finns olika saker som vi kan också bjuda in till. Det finns faktiskt möjligheten att vara med nästa vecka, där vi har en tävlingsvecka som Sofie nämnde om nationella minoriteter och minoritetsspråk. Och vi kommer bland annat samordna en skrivstuga som riktar sig också till nybörjare. Så var gärna med och testa själv hur det egentligen är att lägga till en källa eller att lägga in en bild i en artikel. Eller hur det går till att rätta den där stavningsfelet som inspirerade Sofie till hennes första steg på Wikipedia. Annars finns det ju möjligheten att delta i Front Row här i HPSA. Så Sofie kommer direkt efter det här samtalet hoppa ut och in i Front Row. Så ni kan träffa henne där och ställa era frågor där också direkt med henne och snacka helt enkelt. Och snacka är ju också ett bra ord för att länka över till wikifika.se. Där hittar man alla skrivstugor som ni också hittar på vår projektsida. Men ni kanske hittar även andra skrivstugor av andra aktörer som ni kan vara intresserade av. Så innan vi tackar för oss tänkte jag att finns det några sista ord här i gruppen? Ni har 30 sekunder på er varje. Sofie, vad vill du ge med publiken? Jag var inte rädda för att hoppa in i en skrivstuga. Man behöver inte massa förkunskaper och man behöver inte heller massa krav på att man ska göra något. Det räcker med att komma in och lyssna på vad andra säger eller ställa någon fråga som man har eller någonting sånt. Och på måndag 3:00 är det som vi kommer att ha en skrivstuga. Den allra bästa fikatiden egentligen. Axel? Och samma sak med att vara inte rädd för att om du hittar någonting konstigt på Wikipedia, klicka på redigera, gör ändringen, klicka på publicera. Det är inte svårare än så. Så att vem som helst kan faktiskt och får faktiskt. Man behöver inte skapa ett konto, man behöver inte kunna hemliga handskakningen eller någonting sånt. Utan redigera, ändra och publicera så är det klart sen. Så är det klart sen, och förhoppningsvis har det blivit bättre för andra också. Och Victoria, du har de sista åren här idag. Ja, det är en ära. Nej, men jag ville bara säga att var med i veckans tävling. För att det är faktiskt ett jättekul sätt att närma sig Wikipedia, tycker jag. Så det uppmuntrar jag verkligen. Dels så kan man vinna fina priser i form av digitala rosetter. Men det är också ett sätt att lära känna gemenskapen och faktiskt börja göra. Så att var med i veckans tävling. Precis, och där träffar ni oss igen. Och då hoppas jag att vi ses på måndag. Tack så mycket och ha en fin dag och konvent.